alltid när man pratar Nobelpriset så tror jag man måste börja med Alfred Nobel och förstå vilken otrolig innovation som Nobelpriset var faktiskt och fortfarande är. Om man då ser det mot bakgrund av Nobelpriset och den här väldiga innovationen som Nobel har bestått oss med, så inser man ju också hur betydelsen för dagens forskning, nämligen att det sätter in forskningen i ett mycket, den naturvetenskapliga forskningen i ett mycket större sammanhang. Genom att koppla ihop den med kultur via litteraturpriset och koppla ihop det med samhällsfrågor i stort via fredspriset. Så det är en helt unik kombination även idag. Nobelcenter tror jag har en stor potential att, så att säga, i en mening utvidga eller förverkliga den sista delen i det här Nobelprisets intellektuella innehåll, nämligen att skapa en plats, inte bara den intellektuella spännvidden som finns redan, men faktiskt skapa en plats där det här kan förkroppsligas på något sätt, den här kopplingen mellan naturvetenskap, medicin, kultur och samhällsfrågor som inte finns någon annanstans. Och på det sättet blir det ju väldigt intressant för forskningen. Jag tror också att ur en mera snäv naturvetenskaplig medicinsk forskningssynpunkt så öppnar det här och kommer det att bli väldigt attraktivt ställe för vetenskapliga möten. Det kommer att vara väldigt lätt att få världens bästa forskare att komma till Stockholm och diskutera sin forskning antingen internt med andra kollegor, men också att diskutera den i ett bredare sammanhang, i ett forum som, där man når ut utanför sin egen disciplin. Och där tror jag att Nobelcentret kan bygga på den här väldigt unika egenskapen hos Nobelpriset. Och tack vare Nobelcentret så kommer vi att kunna få ett inflöde utav idéer och tankar och människor i Sverige som vi inte har idag. Så på det sättet tror jag absolut att svensk forskning kommer att vinna på att ha ett Nobelcentrum som en intellektuell motor eller en intellektuell stimulans som lägger till den miljö som vi redan har. Idag har vi en väldigt fin lokal för att dela ut Nobelpriset i Stockholms konserthus. Samtidigt så klart att kan man dela ut Nobelpriset i ett framtida Nobelcenter, så kommer det på något vis att ytterligare stärka Nobelprisets image, tror jag, att man har sitt eget hus för den här ganska fina ceremonin. Men det som kommer att krävas är naturligtvis att man har i så fall en lokal i Nobelcentret som är av en sån kvalitet och är så pass unik i någon mening så att den kan matcha Stockholms konserthus. Det får inte bli vilken föreläsningssal som helst när man ställer sig och delar ut Nobelpriset, utan det måste ha en kvalitet som är unik.